Nu är det dags för Martina Haag som tidigare utsatt oss för ett blindtest. Ett trevligt sådant. Ja, det var gott sådant också. Den här boken som du gör nu... Den har en rolig titel. 10 anledningar att inte bjuda hem folk. Ja. Hur kom du på den? Precis. Alltså, grejen är att vi i Sverige lägger ner mest pengar på att bygga om våra kök av alla. Och så sitter vi där ensamma med våra marmorbänkar sen och, för att vi är så dåliga på att bjuda hem folk. Och jag tänker, så konstigt, varför bjuder vi in? Det är så roligt att äta tillsammans, det är ett mysigt sätt att umgås på. Vad är det som gör att man drar sig från att bjuda hem folk? Och det har tagit de 10 vanligaste anledningarna. Mm. Och det är till exempel, jag är inte tillräckligt bra kock. De kanske tycker att det blir jätteäckligt. Eller tänk om det blir stelt. Tänk om jag har en fest. Och så kommer bara en. Det blir jätte... Och kanske det är någon kompis till dem. Och bara, hej, välkommen. Så det blir jättestelt. Eller jag kan inte matcha mina kamraters ekonomi. Måste det vara jättedyrt? Nu för tiden, förut när vi var 20 och bjöd hem, då var folk så här, vad är det för mat? Man bara, ja, det är spaghetti med ketchup. Det var wow. Men nu så håller man på att ska bygga på höjden olika ostron. Och så här, måste det vara så? Mm. Eller... Ditt problem, gästerna går aldrig hem. En annan grej. Jag är livrädd för när jag bjuder på mat, då ska det alltid... Det ska inte kännas som att det är på väg att ta slut. Det ska alltid vara jättemycket, tycker jag. Så där är min man också. Så vilket hellre... resulterar i så sjukt mycket mat. Ja, jag gör så mycket mat och det är dricka och alltid. Bara för att det får inte ta slut. Det är min rädsla. Ja. Men det är liksom därför, det är därför dina gäster aldrig går hem heller. Ja, för om de är så här, ja, finns det mera vin? Ja, och du sitter där och bara, jag ska köra nyhetsmorgon imorgon. Ja. Gå hem! Nästa gång ni kommer hem till mig, då är det hälften som gäller. Ja. Men i den här boken så finns det ju nästan lösningar på alla de vanligaste problemen. För jag har liksom tagit problemet, lösning och förslag på recept som man kan bjuda på. Liksom, beroende på vad det är för problem man har med att man, jag vill bjuda hem folk, men det här är mitt hinder. Ja. Och då så har vi olika... Men hur har du kommit på vilka som är de flesta anledningarna till att folk inte vill? Så här, för jag älskar stora middagar och jag har liksom ingen prestige i det. Utan det är liksom, det är aldrig klart när folk kommer. Man får liksom, hej, kom in, ta ett glas och kan du hacka den här löken? Och så här, för att jag tänker att under själva matlagandet, det är då det är så här avslappnat. Mm. Att man bara, ska jag skära tomaterna så här? Ja, men hur känner du Jesper då? Man bara, så man pratar så. För sen när man sitter mitt emot varandra bara så här... Jaha, och bilen går bra. Det är liksom så här, men har man då hunnit prata ihop så blir lite kompisar medan man står och lagar mat, är det ganska trevligt. Så du delegerar då ganska tydligt till dina gäster? Ja, så folk har ju lärt sig nu. Ibland så, om jag säger så här, ja, middagen är, man trillar in från 5. Då vet man så här, att de som inte vill hjälpa till att laga mat, de kommer vid 6. För då börjar det bli klart. Ja, liksom. Men alltså, för där pratar vi ihop oss. Vi är ju lite lika där. Mm. Alltså att man vill att det ska vara nästan klart. Exakt. Ha koll på det innan folk kommer. När folk kommer. Ja, och det är ju rätt tråkigt egentligen. Jag måste bättra mig på den punkten också. Nej, men alltså, det behöver ju inte vara så stort. Alltså, jag vill tillbaka till det här att man umgås utan krångel med mat. Att det, som när du var liten så sa du så här, ska du följa med mig och käka mellanmål efter plugget? Ja, ja. Och så bara, vart ska ni? Vi ska hem till Soraya och får jag åka på? Visst. Mm. Den känslan att det inte behöver vara så att man ska komma in och så här, jackett och goddag. Och så är man rädd att använda fel bestick. Men är det så att vi är lite för fixerade med det här som du var inne på i början, att det ska vara fint och det ska vara dyrt? Och... Har du egen erfarenhet av det? Att... Många har ju liksom, särskilt när man passerar 40, att det plötsligt ska vara så lite tjusigt. Det ska vara parmiddag. Och det ska... Man bara, varför då? Vad leker vi att vi är då? Man vill ju bara sitta med sina kompisar och gärna blanda nya och gamla kompisar. Och att det inte ska vara så stor grej. För att sitta... Man ser framför sig ett hus och så i varje fönster sitter en ensam människa och äter. Ja. Man bara, men varför kan vi inte äta ihop? Ja. Men du, alltså det här tycker jag... Det kommer för du har problematiserat det här då. Det kommer för få gäster, det vill bara säga en. Ja. Det är ju lite det är jobbigt där, om man bjuder så kommer det ingen. Ja, och sådär. Precis. Vad gör man då? Man bjuder jättemånga. Ja. Alltså, om jag tänker så här, jag ska ha en middag, jag får plats med 6 personer runt matbordet. Då bjuder du 10. Tänk om alla kommer då? Ja, det blir jättekul. Det blir också, då blir det avslappnat. Då får man sitta till, man får väl liksom hämta någon pianostol eller så här. Det är hellre det än att jag bjuder bägge er två och så tackar du nej och sen så blir det bara du och jag och sen så är du lite sjuk och vi går hem tidigt. Ja. Liksom... Då tänker du, gud vad skönt, du kan sova. Den här då, ena halvan av paret är dötråkig. Det är en väldigt vanlig problemställning att man har en jätterolig kompis och så träffar den här jätteroliga kompisen en dötråkig partner. Mm. Och vad gör man? Då får man titta här på det här kapitlet, för där finns det liksom empiriskt utprovat hur man ska göra med den dötråkiga kompisen. Det är en 3-stegsraket. Ja. För att man måste ju ge den tråkiga kompisen en chans. Precis. För tråkig brukar inte alltid vara
dum eller otrevlig eller en tråkig person. Det kan vara att man är väldigt blyg. Mm. Att man inte... Alla är inte lika bullriga som vi och tar stor plats. Så då måste man ju ge den här människan en chans. Mm. Så att det är steg ett. Steg två, om man märker att den är förskräckligt tråkig och inte bara att den är, är jättetråkig, så kan man sätta ihop den med, om man har någon annan kompis som också har en tråkig. För ofta så är det så här, de som jag upplever som tråkiga, de tänker ju inte så här, nu ska jag sitta och vara tråkig. Nej, utan de är bara inte intresserade av andra saker. Mm. Så att man behöver inte pressa ihop liksom folk som inte trivs ihop. Som man inte tänker ska klicka. Ja, okay, får man... lite av den här dyra jag älskar också. Att ni tycker att det är så gott som ni äter fast ni inte måste. Nej, det är så vi är. Mm. Vi gillar att käka. Ja, men så här, för att det liksom behöver inte vara ett hinder. Utan det ska vara, allt ska vara en möjlighet. Mm. Och andra saker, till exempel som att jag har små barn. Jag orkar inte ha barnkalas. Mm. Men det är ju så taskigt för att barnet vet ju om att det fyller år och att det har fått vara på en massa andra barnkalas. Mamma, kan jag få? Man bara... Och då har vi ett kapitel som heter ha barnkalas utan att behöva ta Valium. Som också är. För att jag har fyra barn, jag har provat och haft så många barnkalas. Och nu har jag hittat en lista. Om man bara följer den slaviskt så orkar man liksom någonting annat den dagen också. Det låter som en must-have-bok där, tycker jag. Verkligen. Jag måste ta hem den. Nej, men alltså, jag vill slå ett slag för liksom... Det är lättsamma i att umgås. Och folk som inte vågar bjuda hem, de kan ju bara följa den här boken. Mm, ja. Så kanske man törs. Om det står så här, ja, man behöver inte bjuda på jättedyrt. Jag har sett både på tv nu och läst i boken. Så välkommen på potatissoppa och ett glas kremant. Det viktigaste är ju ändå, hallå, att man ska umgås med trevligt. Ja, faktiskt. Vi får inte liksom göra det så svårt för oss själva. Nej, jag ska ta med mig ett och annat, det kan jag säga. Ja. Men du, vad roligt att du kom hit. Ja. För du har ju många gärna i änden, så att det var ju verkligen härligt att du klämde in oss här. Ja, jo, nej, men det kändes jättekul. Jag ser fram emot att bli hembjuden nu. Ja, men äntligen precis. Till er. Jajamän. Ja, jag ska inte gå hem. Nej, det är bra. Kul att träffa dig, Martina. Tack så mycket. Och tack för tipsen. Ja, tack.